tycker det är jätteroligt. Jag tänkte att vi kom från så olika, många olika världar, men vi var himla samspråkiga. Och det här är mångfaldsarbete. Diversity. Mycket kunskap, tankar och det, men att det kokar ihop med någonting som vi gemensamt har kommit fram till. Jag tycker det är fantastiskt, måste jag säga.